Tjena allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen. Och tredje dagen i rad vi lägger upp en video. Och i dagens video så är det dags för Superettan. För två dagar sedan när Malmö mötte Djurgården så sa jag att jag kommer börja liksom filma som jag gör med AIK mot SM-guld. Fast jag kommer göra det med liksom andra lag också. För att jag vet att det är många som håller på just andra lag i Allsvenskan och kanske i Superettan. Därför har jag skapat en straw poll som ligger nere i beskrivningen. Sen finns alla lag i Allsvenskan samt Superettan där. Så klickar ni in på det laget ni supportrar. Så jag vet hur många på kanalen som supportrar till exempel Djurgården och Trelleborg. Som vi ska titta på idag. Och om det är många som, om ni vill att vi ska reagera på Superettan-matcher som vi kommer göra idag. Så kommentera det gärna där under också. Men i dagens video. Då är det alltså dags att se på min första Superettan-match på någonsin tror jag. Fan, jag tror jag aldrig sett en Superettan-match faktiskt. Det kommer alltså vara Trelleborg som tar emot Sundsvall faktiskt. Som just nu leder Superettan efter sin... Jag är lite lappare så jag kommer gå igenom lite. Sundsvall som i sin premiärmatch mot Umeå som tippas väldigt långt ner lyckades vinna med 3-1. Sen så vann man också borta mot Brage som hade chansen på Allsvenskan förra året. Och sen så kryssade de hemma mot Dalkurd vilket var lite pinsamt. Om ni vill att jag ska göra en video då jag tippar Superettan. Nu vet jag att Superettan har kommit igång lite och så här. Men jag gjorde faktiskt en tabell eller en tippning på vad jag trodde. Som jag inte kommer ändra eller någonting. Så om ni vill att jag ska visa er den tippningen så får ni gärna kommentera det där nere också. Så kommer vi göra det i framkommande videos helt enkelt. Men Sundsvall har faktiskt ett riktigt bra lag. Och jag kan säga att jag satt dem väldigt högt upp i min tippning. För att jag tror att de med sin spets Pontus Engblom som har kört i Sundsvall många år innan. Och har redan nu gjort 4 mål hittills i Superettan efter bara 3 matcher. Ser väldigt intressant ut och verkar vara en riktigt fin spelare. Samtidigt så har de Johan Blomberg som har ett förflutet i både Halmstad och AIK. Tobias Eriksson som också har kört i Kalmar bland annat. Oliver Berg som de hade förra året i Allsvenskan. Sen har de också Myrestam i backlinjen samt Dennis Olsson som körde där förra året också. Så de har faktiskt ett riktigt, riktigt bra lag om jag får säga det själv. Och sådär helt enkelt. Sen så går vi över till Trelleborg som faktiskt vann mot Halmstad borta som har blivit tippade väldigt högt av experter och så här. Så de vann borta mot Halmstad med 1-0. Sen så förlorade de mot Öster på hemmaplan vilket var lite pinsamt där också. Och de förlorade även mot Ljungskile på bortaplan. Så Trelleborg har ju 3 poäng medan Sundsvall har tagit hela 7 och som sagt leder Superettan för stunden. Och jag har inte jättebra koll på de här lagen och Trelleborg kände jag bara igen 2 stycken spelare. Det var Hampus Nilsson som bland annat körde i Falkenberg förra året samt Kamara Jönsson som för 2 år sedan tror jag när Trelleborg kom upp i Allsvenskan var riktigt bra och vann bland annat skytteligan tror jag. Så jag har inte jättebra koll på Trelleborg, de har väldigt mycket nya spelare men Sundsvall har en del spelare som har ett allsvenska förflutet samt väldigt bra spelare som skulle kunna platsa i Allsvenskan bland annat. Så min tippning kommer ju luta lite mer åt Sundsvall eftersom att jag tror att de kommer vara ett större hot för alla Superettan-lag den här säsongen. Så jag kommer väl säga att Sundsvall vinner den här matchen med hela 3-1 faktiskt. Det känns som att de kommer att köra över Trelleborg idag. Så jag kommer filma mina reaktioner som alltid. Och sen tror jag helt seriöst att Pontus Engblom trycker in ett hattrick idag. Jag tror han kommer vara i riktigt het den här säsongen. Och han är en spelare som skulle kunna platsa i ett allsvenskt lag faktiskt. Så Pontus Engblom kommer vara med när Sundsvall nu vinner med 3-1. Och göra alla mål för Sundsvall och annat. Och sen kommer Kamara Jönsson, jag vet inte någon annan spelare i Trelleborg. Så han gör mål. Och ni som inte prenumererar, gör gärna det. Gillar också den här videon för mer Superettan matcher helt enkelt här på kanalen. Och glöm inte stråpålen ner i beskrivningen så jag vet exakt vilket lag du supportrar och vilket lag jag ska göra lite matcher om. AIKs matcher kommer alltid vara prio 1. Men när inte AIK spelar samma dag så kommer jag att ta en annan match i Allsvenskan / Superettan som är intressant. Och då vill jag veta lite hur många på kanalen som supportrar vilket lag liksom. Men yes, det är helt enkelt en väldigt intressant match. Så vi får se hur det här går. Men nu klipper vi till reaktionerna och sådär helt enkelt. Och just i startelvan har vi här. Pausa när vi ser dem. Det var det. Tack för mig så länge. Tillställningen Trelleborg mot Giffarna. Men nu spela på vänster kanten. Det är en fin dragning och Blomberg spelar in dem. De där två hittar varandra bra under inledningen här. Och den bollen också lyckas över. Han släpper Blomberg som får tillbaka. Han spelar och där. Och det går inte riktigt bra. Och vilken räddning av Nilsson.
Nu går det där kommer. Oskar Johansson. Trelleborg. Han leder genom där med skulle ta kill. Fan gnäller. Hon är bra. Och där är ju Pontus Englund. Här och det är det sista som händer i den här första halvleken som. Men så får in den. Kingen. Vi kommer få se den här säsongen, i alla fall den här omgången. Aha, överdriver. Hampus Nilsson kommer flygande ut här. Ja, han överdriver. Kommer han verkligen flygande? Nej, det gör han inte. Det är Berg som spelar vidare till Johan Blomberg. Som fortfarande är där med bollen innan han går omkull. Och där går också slutsignalen. Så där då var alltså den här matchen slut och det var kul att få se lite superettan fotboll. Det är inte alls samma liksom passningsspel och så här som man ser i Allsvenskan, men fortfarande tycker jag att Sundsvall har en väldigt bra klass ändå. Johan Blomberg tillsammans med Dennis Olsson tyckte också var jävligt bra, samt är ju Engblom med Pontus Engblom. Han gör sitt sjätte mål, jag ser fel där i början. Han gjorde ju 5 mål innan den här matchen och nu har han gjort sitt sjätte. Så det är väl de 3 spelarna som sticker ut lite i Sundsvall, och sen tycker jag de gör en bättre match och får med sig en vinst, men dåligt försvarsarbete gör så att Trelleborg får göra 1-0. Sen har de inget jättefarligt Trelleborg i andra halvlek, utan det är Sundsvall som har mycket boll men skapar inte heller så jättemycket chanser, och de får in en ganska ett turligt mål. Inte det roligaste match jag kanske har sett, men det är fortfarande intressant att se hur Sundsvall och Trelleborg spelar liksom. Sundsvall tycker jag ändå höll en bra klass som sagt. Jag har faktiskt inget mer att säga efter den här matchen. Det var roligt som sagt att se lite superettan helt enkelt. Vill ni att vi ska reagera mer på superettan och köra lite mer superettan matcher får ni gärna kommentera det, och ni som håller på den superettan och går ner i beskrivningen, tryck på stråpollen och ta ert lag där i Sverige som ni supportrar, som ni vill se matcher på under säsong. Så jag vet lite om vilka matcher jag ska kunna köra liksom. Om det är många som håller på Mjällby jämfört med Djurgården, så kommer jag ju ta Mjällby-matcher före, så ni fattar helt enkelt. Så yes, men tumme upp för min superettan i alla fall, dislika för mindre och kommentera vad ni tyckte om det här konceptet eller videon. Sen vill jag också gilla och prenumerera på kanalen mot 7000. Det ska vi fan nå innan augusti alltså. Så yes, jag tackar för mig. Och ha det bra, du och din tjej. Fan vilken grej. Ha det bra. Fan, det ser ut som en riktig jävla boyband.